Ja, i den här filmen ska vi ta och titta på några exempel på potensfunktioner. En potensfunktion ser alltså ut så här. C gånger x upphöjt till a. Där x står som bas. Och det första exemplet vi ska kolla på är f av x är lika med x upphöjt till 2. Tittar man på den funktionen så ser den ut så här. Det blir alltså en kurva, för väljer vi x, f av x är lika med x upphöjt till 2. Väljer vi x är lika med 1 här, så får vi y är lika med 1. Väljer vi x är lika med 2, så får vi y är lika med 2 upphöjt till 2, det är 4. Och likadant på den negativa sidan, om x är lika med minus 1, då kommer y att bli positivt 1. Om x är minus 2, då får vi positivt 4 där. Så här ser funktionen y är lika med x2, eller f av x är lika med x2, ut. Tittar vi på definitionsmängden här, definitionsmängden är ju de x-värden man får använda. Så kan vi använda alla positiva x-värden, vi kan använda 0 och vi kan använda alla negativa x-värden. Däremot kan man säga om värdemängden, så definitionsmängden är ju alla reella tal. Värdemängden däremot, kan vi säga att den här kommer ju aldrig att hamna under x-axeln. Vilket gör att vi kommer bara få y-värden som är 0 eller större än 0. Alltså värdemängden, där har vi f av x är större än eller lika med 0. Alltså alla de y-värdena som vi får när vi stoppar in x-värdena kommer att vara 0 eller större än. Har man kurvan ritad så här också så kan man också lösa ekvationer grafiskt. Typ x upphöjt till 2 är lika med 4. Löser vi den algebraiskt så vet vi ju att x är lika med 2 eller minus 2. Och vi vill då lösa den här grafiskt, då ritar vi ju in de här två funktionerna. F av x är lika med x2, den har vi ju ritad. Och så ritar vi in f av x är lika med 4. Och f av x är lika med 4, det är ju en rät linje som har riktningskoefficienten 0. Så den kommer ju gå så här. Så, f av x är lika med 4. Och då ser vi att där de är lika, det är ju där de skär varandra. Det är ju i den punkten där och i den punkten där. Och när vi löser en ekvation så är det ju x vi svarar med. Det betyder att x är minus 2 och x är 2. Så ekvationer av den här typen, potensekvationer, där vi har jämna exponenter kommer att ha två lösningar. Så i detta fallet får vi x1 är lika med 2, x2 är lika med minus 2. Så den här f av x är lika med x2 är en typ av potensfunktion. Vi ska titta på några andra potensfunktioner. Vi ska titta på f av x är lika med x upphöjt till 3. Och ritar vi den så ser den ut på detta sättet. Här har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Tittar vi på x är lika med 1 här så får vi y är lika med 1. Vi stoppar alltså in 1 där och får vi 1 upphöjt till 3 då får vi y är lika med 1. Stoppar vi däremot in minus 1 så kommer vi få minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. Det blir negativt 1. Så 1 och minus 1. Så för varje negativt tal vi stoppar in som x så kommer vi få ett negativt värde på y. Stoppar vi in positiva tal så kommer vi få positivt värde på y. Så därför vänder den neråt här istället. Tittar vi då på definitionsmängden så är det alla
reella tal. Vi kan ju använda alla x-värden här. Och på samma sätt så kommer vi att få alla reella tal på y också. Den här kommer ju att växa mer och mer. Och den här kommer att avta mer och mer. Så värdemängden är också alla reella tal. Vill vi lösa en ekvation här, till exempel x upphöjt till 3 är lika med minus 2. Om vi ska lösa den grafiskt, då ritar vi de här två graferna. F av x är lika med x3 och f av x är lika med minus 2. Och så kollar vi vad de skär varandra. Och minus 2 har vi ju här. F av x är lika med minus 2. Den kommer ju gå så här. Och då ser vi att vi kommer få en skärningspunkt där, vilket gör att vi har en lösning. Och den har vi här. Och grafiskt, ska jag läsa av det grafiskt, så får vi ju 1 där. Minus 1. Och vi har minus 1,5 där, så det blir ungefär minus 1,25. X är ungefär lika med minus 1,25. Så en tredjegradsfunktion ser ut på detta sättet. Potensfunktionen x, f av x är lika med x upphöjt till 3. Den tredje vi ska titta på är f av x är lika med roten av x. För det där är nämligen en potensfunktion, för roten av x kan man skriva som x upphöjt till 1/2. Och ritar vi den så ser den ut så här. Det var x-axeln, origo och y-axeln. Och då vet vi att roten ur ett tal. Vill vi ha reella tal så kan vi inte ha några negativa x. Det betyder ju att x är inte definierat åt vänster här. Det betyder att definitionsmängden här, x måste vara större än eller lika med 0. Roten är 0, det är ju 0, det går bra. Och sen har vi de positiva talen. För vi vet ju att roten ur x, det är ju det positiva talet som gånger sig själv blir x. Alltså roten ur 16, det är ju 4. Till skillnad från ekvationen x upphöjt till 2. X upphöjt till 2 är lika med 16. Den ger två lösningar, för x är lika med plus minus roten ur 16. Det här är det positiva talet som gånger sig själv blir 16. X är lika med plus minus 4. Så roten ur tal är alltid positivt, eller 0. För roten ur 0 är 0. Värdemängden är, det är ju y-värdena, och då ser vi ju att den här kommer ju växa långsamt, men den växer ändå. Så vi kommer att ha alla y-värden från och med 0. Alltså f av x är större än lika med 0 där också. Och på samma sätt här så kan man ju lösa ekvationer grafiskt. Roten av x är lika med roten av x är lika med 4. Ja. Vi kan ta roten av x är lika med 2 istället. Jag får inte plats med 4 här. Vi tar roten av x är lika med 2. Y-värdet är 2. Har vi här. Vi ritar in den. Vi ritar de två funktionerna, f av x är lika med roten av x och f av x är lika med 2. Då får vi ju den grafen där. F av x är lika med 2.
Och det här var ju f av x är lika med roten under x. Och där de skär varandra. Vi där. Och då får vi x är lika med 4. Alltså roten under 4 lika med 2. X är lika med 4. Så, och till sist ska vi ta och titta på en funktion, potensfunktion som heter 1 genom x2. Vilket också är en potensfunktion. För den kan man skriva som x upphöjt till minus 2. Och tittar vi på den funktionen så ser den ut på det här sättet. F av x är lika med 1 genom x2 eller x upphöjt till minus 2. Och stoppar vi in x är lika med 1 här, ja då får vi ju 1. Och stoppar vi in x är lika med minus 1, då får vi också 1 genom 1 där. Så därför kommer den att gå på detta sättet. Och den här är ju inte definierad för x är lika med 0. Vi får inte ha 0 i nämnaren här. Det betyder att y-axeln här, den här funktionen, eller den här grafen och den grafen kommer inte att komma fram till y-axeln här. Den kommer komma oändligt nära y-axeln, men den kommer aldrig att röra vid y-axeln för det x-värdet är lika med 0 är inte definierat. Alltså definitionsmängden är alla x utom x är lika med 0. Alltså x måste vara skild från 0. Tittar vi på värdemängden här så ser vi ju att den närmar sig ju x-axeln här, men vi kommer inte att hamna under x-axeln i alla fall. Och den kommer faktiskt inte att komma ner till x-axeln här, för vi kommer aldrig få y lika med 0. För skulle vi få y lika med 0 här, då skulle vi, alltså 1 dividerat med någonting kan aldrig bli 0. Alltså ju, oavsett hur stort tal vi stoppar in här så kommer det aldrig bli 0 här. Så den kommer närma sig x-axeln oändligt. Så f av x är större än 0. Kommer alltid att hålla sig större än 0. Några exempel på potensfunktioner.